Jag hoppas inte att den där chauffören, fan nu kom han hit. Stanna där. Ja nu han gav sig, han gav. Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med. Mitt namn är Emil Hansius. Tack så otroligt mycket till 50 000 prenumeranter, det känns helt sjukt. Och jag frågade er vad ni vill att jag ska göra för video. Ni skrev, låt Siri bestämma din dag i 24 timmar eller lev på 40 kronor i en vecka. Vilket känns jäkligt sjukt, den personen som skrev det måste vilja att jag dör eller någonting. Men massa såna här 24 timmars utmaningar i alla fall. Så idag får jag bara säga ja till mina följare, det är denna videos utmaning. Och det kommer gå ut på att jag kommer lägga upp en Instagram story där det står till exempel, vart ska vi dra? Och då kommer ni förhoppningsvis skriva massa grejer. Och sen kommer Emil som filmar idag att välja en av dem. Och den kommer jag vara tvungen att säga ja till. Det känns spännande, det känns kul. Jag hoppas att ni är schyssta mot mig. Jag hoppas att du är schysst, Emil, och väljer. Ja. Inte för extrema grejer. Ah! Men nu tänker jag att vi går och sätter oss i bilen. Och sen får ni bestämma vart vi ska dra. Ja, tjena allihopa. Idag måste jag säga ja till mina följare hela dagen. Jag är sjukt nervös, men jag har Emil med mig. Och vi sitter nu i en bil. Så vad har ni för första förslag? Tjena. Emil, vad tror du om den här? Lisa skriver, kommer du ha på dig ett Skellefteå AIK-plagg hela dagen idag? Den är fan full, det är övertramp tycker jag nästan. Har du? Kan vi få taget? Alltså jag har ju inget. Jag har ju faktiskt en Luleå-tröja på mig idag. Ja. Det var kul. Jag har inget Skellefteå AIK-plagg. Då får vi väl åka och köpa ett. I Skellefteå nu? Ja, antar det. Alltså även det, alltså jag kan, jag, vet du, jag kan inte artikulera mig själv, men alltså jag kan inte köpa ett Skellefteå AIK-plagg. Alltså Skellefteå, grejen är att jag snackar typ skit om Skellefteå i varannan video, i alla fall deras hockeylag. Ja. Jag vågar nästan inte vara i Skellefteå, jag kommer bli spöad i Skellefteå. Vi gör så här, jag suger på den här tabletten med att köpa någonting med Skellefteå AIK, för det känns fasen nästan för jobbigt. Men vi drar till Skellefteå så ser vi vad som händer. Nej, men så kan jag inte göra. Det är bara åka. Men nu har Lisa skrivit det, okej? Okay? Okej, vi drar. Fan. Skellefteå Kraft Arena heter den. Okej, nu ringer vi dem. Jag ska bara höra. För socialt stöd och omsorg, tryck 1. Socialt stöd och förskola, tryck 2. Varför har du ringt nu, Emil? Skellefteå Kraft Arena är det ju. Kultur. Det är som att du har ringt i kommunen. Och ja. Men alltså, se, alltså det är typiskt Skellefteå. För att komma till Skellefteå AIK Hockey, tryck 2. Det ringer då. Välkommen till Skellefteå AIK Hockey, Agneta. Hej, Emil heter jag. Jag har bara en kort fråga. Visst har ni en supportershop i Kraft Arena? Ja. Är den öppen idag? Nej. Du, supportgrejer hittar du på Intersport både i stan och i Solbacken. Okej, okay. Ja men då vet jag det. Den är bara öppen matchdagar, ja. Ja. Typiskt Skellefteå. Ja, men vadå, då blir det ju typiskt inte sport. Tacka vet jag Luleå, de har öppet ofta när jag ringer. En gång ringde jag till Luleå shop och frågade, har ni öppet? De sa, nej vi har inte det. Men jag kan komma ner och ha öppet för det. Vilken tid kommer du? True story. Tacka vet jag Luleå Hockey. Skellefteå har ju, nej vi har inte. Men du kan ju prova att dra åt helvete. Och tack Agneta. Men nu drar vi till Skellefteå. Nu är vi alldeles strax framme i Skellefteå och jag håller jäkligt på att pinka på mig. Men som tur är vet jag ett bra ställe där man kan pinka på. Här ska vi pinka. Här har vi något riktigt intressant. Skellefteå AIKs förening. Det här de håller till och har sina möten. Kansliet. Dålig smak i munnen, visst Emil? Mm. Men det är så här det ser ut här. Det är så här man håller på här. Ja, nu befinner vi oss utanför Intersport i Skellefteå och där Agneta från Skellefteå AIK sa att de säljer Skellefteå AIK-grejer. Så vi ska gå in här. Gå in här och se om det finns något kul. Jag är ju inte taggad direkt. Är du taggad, Emil? Jag är ganska taggad. Du är taggad? Ja. Jag är nervös. Ja. Här har vi en tandborste. Kalsonger. Här har vi dem. Här har vi den. Den klassiska. Ja. Vad kostar den? 200. 200 spänn. Det är 200 kronor för mycket. Alltså, men jag vill inte handla något. Jag vill inte. Alltså, jag vill inte. Vad heter du för något? Olle. Olle. Olle, du ska hjälpa mig att välja någon hemsk tröja här. Ja. Vad tror du på? Vad tycker du är vackert? Ja, matchtröja nej. Den är riktigt bra. Det känns så hemskt. Vad har du själv för någonting? Nej, men man har väl någon matchtröja, sen har man halsduk kan man hemma eller sånt. Jag har ju den här, men jag vågar inte visa den här. Nej.
Den måste men... kanske byta ut. Ja, det är det jag ska göra nu ett tag. Men jag tänker väl någon t-shirt kanske. Vilken färg? En svart och gul så kanske är väl. Mest klassisk. Okej, men jag tror på den. Skellefteåbor är ju trevliga, det måste vi ge. Vi kör den här då. Tack så jättemycket Olle för hjälpen. Åh, vad hemskt det känns. Ja Emil, kommer du ha på dig Skellefteå AIK-flagg hela dagen idag? Ja. Ja. Vissa kanske tycker att jag överdriver nu, jag vet att du tycker det. Ja, lite grann. Men de som verkligen älskar hockey, lika mycket som jag gör, de förstår hur ont det här gör. Snyggt. Det känns så jävla konstigt. Åh fy fan vad förnedrande. Åh, alltså ingenting som jag gör idag kommer vara värre än det här. Jag skojar inte ens. Åh! Men det, grejen är ju att alla här, om jag går runt med den här Luleå-grejen, då tittar jag alla snett på mig i den här stan. Men här kommer jag alla bara, nice, nice. Åh, det känns så förjävligt. Det känns som att jag sviker allt som jag har gjort för Luleå, som inte är så mycket, men jag hejar mycket på dem i alla fall. Men ni ska veta att det här gör jag bara för att jag måste. Jag gör det för konsten. Jag tycker inte om Skellefteå. Den här tröjan kommer jag göra våldsamma saker med efter den här videon är klar. Det kan jag lova er. Nej, men vad gör vi? Jag vet inte, har du någon? Och inte, inte någon mer med Skellefteå. Det vore ju schysst. Vill du bjuda följare på lunch? Ja. Vem var det som skrev den? Har vi en... det står vill vara anonym. Varför vill de vara anonym på? Det var inte så hemsk fråga. Nej. Ja, men det vill jag. Och då får vi lägger upp en story här och så ber vi någon komma och så får vi äta pizza här. Kommer det komma någon då? Jag vet inte, men jag hoppas det. Ja. Vi har Isak här och Isak han känner till bra pizzaställen här. Det gör det. Du bor i Skellefteå. Ja. Vad håller du på för lag? AIK. Isak, jag trodde bättre om dig. Visa tröjan. Ja men du Isak, vad tror vi? Vart är den bästa pizzan i Skellefteå? Nu måste du sälja in Skellefteås pizza här. Jag tror Dallas är nya. Dallas? Vart finns den då? Typ, vet du var Sabo är? Ja, det är väl där uppe. Ja, typ över där. Då drar vi till Dallas. Här sitter vi då. Här sitter vi. Vad var det för något? Vad beställde du Isak? En Hawaii. Hawaii? Vesuvio, lite tråkigt men. Ja, och jag tog en kebabpizza. Alltså, Hawaii är ju lite kluvet. För antingen så hatar man Hawaii eller så älskar man Hawaii. Men du är en... Emil, har du köpt en Fanta? Ja. Besviken. Visst blir man besviken? Man blir skitbesviken. Då sitter ni här och pratar hockey och jag är helt ute. Jag och Isak är ju båda hockeyfans. Så vi har ju mycket att prata om. Emil gillar inte ens hockey. Nej. Vilket är... Vi borde gå och sätta oss någon annanstans egentligen. Och du bara sitter här och... Chillar i psyk. Jag sitter och chillar den här. Vill du se en fin tröja Isak? Här har du en vacker tröja. Kolla. Ja, eller skit. Nu är vi här och vi är så mycket Skellefteå vi kan bli. Vi sitter med en Skellefteå-kille i en Skellefteå-pizzeria med en Skellefteå-tröja. Vad ska du göra med den sen då? När... Ska du bränna den eller? Ja, jag törs inte säga något när jag sitter med Isak. Det är lite för smått bord. Men du, skön snubbe. Isak. Riktigt härlig kille. Isak, han var jättetrevlig att äta lunch med. Han tipsade en jättebra pizzeria. Det är jättekul att träffa er som tittar på mig. Jag blir alltid lika glad av att träffa er. Är du redo? Ja. Alltså, Joanna skriver. Skulle du kunna hoppa i havet i sektion med kläderna på? Ja, det är klart. Absolut. Gud vad kul. Det ska ju nämnas att jag är en badkruka också. Ja. Alltså, men det är inte varmt i vattnet nu alltså. Nej, vad kan det vara? Är det ens... Alltså det är inte det är varmt i vattnet. Med kläderna. Ja, då ska jag bada med den här i alla fall. Vad? Den här ska jag bada med. Alltså Joanna, varför? Jag visste att du skulle säga det här, så jag har med mig en väska med kläder och handduk. För jag tänkte så här. Alltså jag tänkte såklart, hoppas inte att Emil tar en sån här grej, för jag vet att ni kommer skriva såna saker. Men jag känner ju Emil och jag känner ju nästan Joanna vid det här laget. Och ni vill ju se mig lida, så jag tog med det. Så att okej, vi far och badar. Om någon undrar vart man hittar kärlek i Skellefteå, följ bara skyltarna. Här borta. Någonstans där finns kärleken. Vad är det här? Så här kan det se ut i Skellefteå. Man ska försöka bada en kall dag i juni med kläder på. Och så är det igenbommat. Spikat och klart. Kedja och grejer. Hur ska vi lösa det här? Hur ska vi ta oss över? Oj. Åh gud. Åh sorry. Åh. Åh. Åh varför gör jag det här? Det kanske ser ut så här. För blotta ögat tänker man så här.
Åh, men vad fan snackar de? Det är ju solen skiner, det är grönt överallt. Nej, hörrni, vi är i Skellefteå. Det är typ 14 grader och det är iskallt i vattnet. Det här är också en älv, va? Så att det blir ju ännu kallare. Som att det strömmar. Där sitter det några äldre människor och fikar. Och jag ska nu alltså förstöra deras fina stund genom att skrika och ha mig i vattnet mest roligt. Kör. Ja, men då står jag här. Fullt påklädd minus skorna, det finns en gräns. Och sen så har jag min Skellefteå-tröja på mig. Jag kan tänka mig att det är så här alla Skellefteåbor döps. I älven med Skellefteå-merch. Kul, då ska vi uppleva det också. Värsta är att doppa pungen, det vet alla. Oh. Aj! Ah. Kasta det bara utåt. Ah! Oh! Jag kommer doppa mig snabbt och sen kommer jag gå. Ja, men precis. Det känns som att jag ska dra en. Jag heter Emil Hansius. Och välkommen till någonting. Vad säger du då? Nu måste jag klä av mig kläderna för att bli varm. Skönt att få bort den här fyren. Ja, det är ett bra sätt att vakna till på i alla fall. Det måste... Vakna? Klockan är två. Men vakna till ännu mer. Ja. Men nu har jag upplevt ett Skellefteå-dop. Det är så här det går till här nere. Kul. Jo, men då har vi gjort bort det också. Så nu står jag bara och vrider ur alla kläder här. Och sen ska vi till bilen. Och sen ska vi se vad mer jag kan säga ja till. Alltså, herregud. Det, ja. Men det är ju safe to say att jag blir förnedrad idag. Tjena. Tja. Var är vi nu? Nu blir jag nervös när jag tar fram kameran. Vi är på Solstaden. Va? Nej, vad heter det? Heter det så? Ska vi gå och köpa något att dricka, typ? Jo, ja, min Coca-Cola här är varm. Varm Coca-Cola. Varm och nästan slut. Men gå och köpa lite Coca-Cola. Jag trodde du skulle säga något hemskt. Det var därför jag blev nervös. Men nu ska vi in och köpa Coca-Cola. Vill du ha Coca-Cola? Kolla Zero. Kolla Zero till och med. Jag vill köpa en 2 liter. Kolla Zero. Är det någon som har skrivit det? Eller? Ja, det är... Ja, schysst. Det gör jag gärna. Finns det? Ja, det här. Ja. Ja, där. Klockrent. Första schyssta idag måste jag ändå säga. Emil. Ja. Här kommer den. Fartåret. Men du, jag tänkte den där kolan. Mm, nej. Skulle du vilja vaska den? Jag förstod att det var någon liten hake där. Ja, det skulle jag jättegärna tycka om att göra. Var ska jag göra det då? Jag vet inte. Vad är det för sadist som har skrivit det här? Här har du en sån här. Varför? Så jävla... Nu tar vi aldrig slur. Vilken rolig dag jag har. Ja hörrni, det här har ingenting med videon att göra. Det här har ingenting med att säga ja till allting att göra. Utan det här är personligt. I'm sipping 15, kept a weapon on me. Blow make this, I'm on my business. Stack chicken like what it's gon' be. Crew in the cut, hey, you want us. Red run when I tell a bit peace. Love is love. Love is love. Adios. Bindo with the switch again. Åh, det där kändes så otroligt bra, Emil. Efter allt jag har stått ut med idag. Med den där jäkla tröjan och allting. Dock måste jag säga, trevlig kille som sålde dem till mig. I Skellefteå. Olle, tack för det. Sorry att jag brände den. Kommer vi sakna den, Emil? Nej, det tror jag inte. Ja, men hörni, det var min dag. Tack så hemskt mycket för alla förslag. Många hemska, många lite roliga. Vi hade rätt kul. Vad tycker du, Emil? Ja, det var skoj. Vill ni se fler såna här videor när vi säger ja till er eller liknande, så se till att tumma upp den här videon. Och har du inte prenumererat den, så gör gärna det. Ha det så bra, så hörs vi i nästa video.